Jaha, andra perioden, det blev lite match. Det hettade till lite grann. Jag tyckte det var skönt att se egentligen. Men, jag tror att det här var ett sista liksom, dödsryck. Att det blir lite svårare att ladda om för det tredje. Frölunda står alltså. Sista desperata. Det var som matchen hade varit helt slut om Olausson hade satt stolpskottet han hade typ i anfallet efter 3-0-målet och sen började publiken väcka laget och gamla dragkedjan på husera i zonen och det blir ja, en helt plötsligt match, men jag tror också det, jag tror de orkar inte. Det var, de började ju bua lite grann där just det, alltså de hade ju, det var ju lite missnöje så där, så det var ju, hade inte Frölunda fått det där så hade de ju varit helt lösa nu. Ja. Jag tror att det, jag tror inte det kommer bli så mycket mer tryck än Frölunda. Nej, jag tror Luleå vinner det. Luleå kommer att klara. Jag tror det blir 5-6-1 någonting. Jag tror det kommer att barka i slutet. Joel Lundqvist och Karlberg kan inte orka hur länge som helst. Har du sett semifinal på långsidan? Ja, Färjestad. Men den kanske vi kan prata om senare. Hej då!